Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt. Car Mechanic Simulator 2021 är på min kanal och idag fortsätter vi där vi avslutade sist gång. Alltså vi ska då montera ihop den här stackars motorn. Så det kan bli lite klös i maskineriet. Så det var, aha, och sen dit med den. Så, och tändstift, och tändstift. Och sen där, och sen... Nej. Dessa Porsche-motorn är lite annorlunda att skruva alltså. Det är ett tag sedan jag skruvade faktiskt Porsche. Porsche-vlag va? Tror det blir. Så. Ska inte. Tändspola. En tändspola till. En tändspola till. Och sen. Svänghjul ska vi ha. Och bränslefilter har vi där med. Så. Oljefältet. Det känns dock som det saknas grejer här. Så. Monterade vi alla på... Jo, det gjorde vi. För annars hade vi ju inte kunnat montera dit kåpan där. Nej, precis. Nej, okay. Så. Dit med dig. Dit med den. Och sen kan vi ha dig. Sen kan vi ha den. Och det är så annorlunda att skruva jämfört med typ de andra vi har skruvat. Sen tändspola, tändspola och en tändspola. Så. Där. Olje. Och sen. Oj. Var det verkligen allt? Jag vet inte, här har vi... Nej, jag tänkte väl. Kändes som vi hade missat något. Och det hade vi tydligen.
Det här inne har vi igen också. Så. Oj, oljetorget. Åh gud, vad stort det var. Så då. Ja. Nej. Den var väl... Så eller? Jag vet inte vilket som är upp och ner på den här stackars motorn. Så då. Bort med dig. Sen ska vi då hämta motorlyften. Så vi kan skicka ner väl motorn. Så. Bort med dig. Upp med bilen. Så. Vi ska ha en växellåda här med. Och drivaxlarna mådde faktiskt kalla oss bra. Vad bra att de mår bra, va? Så. Och sen. Och den var... Prima. Så. Och sen. Hit med den där. Och sen. Ja, det var väl det. Så. Och sen ska vi då ha i... Nähä. Vätska. Vätska. Inte vätskor då, utan vätska. Ja. Och då. Där. Färdigt. Sen ska vi ha i olja också, ja. Så. Jaha, där. Jag tänkte säga, vad fasen monterar vi olja någonstans? För jag såg inte pluggen. Eller, ja. Jaha, nu är det fullt. Då ska vi se, så att vi inte har missat något. Jo, startmotor och ratt. Oj, har jag glömt montera ratten? Ja, det hade vi. Och... Ja. Jo, tack. Och lov. Så då. Då är det ingenting vi har missat. Det är bra. Och då... Ja, vi ska göra en ljud... Nej, jo. Det ska vi visst. Oj. Så då. Ska vi kolla... Ja, den stämde så då stämmer det andra ljuset med. Sen ska vi då hit och... Bara för att måste hoppa in och kolla... Höra. Ja. Den går. Då ska vi bara göra en... What? What? Har de... Har växellådan fått en ny ikon? Och den med, va? Eller? Nu ska vi se. Här. Nej. Sen. Då ska vi den. Så. Då ska vi se hur många... 420 hästar ändå original i denne. Behöver väl ändå få ut typ
5, nej. 800 typ. Jag gissade ju på mellan 700 och 800 och det var precis vad vi fick. Vi fick ut nästan 900. Nej, så. Då ska vi se. Hur många... Oj, 103% mer. Det är fan bra. Men när ni... Nu är det då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni bara spara så länge. Ska vi ta Hudson Hornet nästa gång eller ska vi ta Foden?